Ett. Två. Kör. Nummer 2, Dats Caballo, har öppnat bäst och tagit ledningen. Det blir galopp för 1, Justin Rodney. Galopp också för nummer 5, Endora Debussy. Leder gör nummer 2, Dats Caballo, före 7, Flight Lane och 3, Carl Lewis. Fjärde häst är nummer 4, Gurra Sting. Och sen är det lucka till de två övriga. Ur den första kurvan så har vi nummer 2. Dats Caballo i ledningen före nummer 7 Flight Lane. Sedan är det 3 Carl Lewis och nummer 4 Gurra Sting. Diskvalificerad nummer 5 Endora Debussy, Mads H. Nielsen. Första 500 metern öppnas efter en 20,6. Och vi börjar sista varvet med 2 Dats Caballo i ledning. I rygg på ledan nummer 7 Flight Lane, fram utvändigt nummer 4 Gurra Sting. Så avslutar nummer 3 Carl Lewis. Drygt 800 meter återstår. Hästarna ska ut på den sista bortre långsidan. Leder gör nummer 2 Dats Caballo. Första häst i andra spår nummer 4 Gurra Sting. I rygg på ledan nummer 7 Flight Lane. Och fjärde häst är nummer 3 Carl Lewis. Samtidigt som han når första varvet på 1,19,5. Drygt 500 meter återstår. Hästarna ska strax in i slutsvängen. Leder gör 2 Dats Caballo. Har snett utvändigt nummer 4 Gurra Sting. Sedan är det nummer 7 Flight Lane och nummer 3 Carl Lewis. 400 meter kvar. 2 Dats Caballo, 4 Gurra Sting. Före 7 Flight Lane och nummer 3 Carl Lewis. Då kommer angrepp ifrån nummer 3 Carl Lewis när hästarna strax är inne på upploppet. 2 Dats Caballo, 4 Gurra Sting och 3 Carl Lewis in på upploppet. Där bakom finns också nummer 7 Flight Lane. Men det är nummer 2 Dats Caballo med grepp om händelsen här 100 meter från mål. Före nummer 7 Flight Lane. Nummer 2 Dats Caballo. Kvällens första lopp, det vinner Dats Caballo, tränad av Thomas Malmqvist och körd av Kristoffer Eriksson. Grattis Kristoffer. Tack så mycket. Det såg bra ut det här. Ja, när man klev iväg rejält från början och kunde ta ledningen sen tyckte jag väl det värsta konkurrenten satt i rygg på mig. Så att, det var bra att hålla han inne så länge som möjligt så var det nu lugnt. Ser ut som en rejäl typ. Ja, han var fin. Bra driv han och han gjorde detta enkelt idag så att det borde ha gått inför framtiden. Hur många tvåårsvinnare har du kört in och Thomas är nu i år så här långt? Det verkar som många nu, eller hur? Ja, nej, men han har fina tvåårsvinnare. De är väl uppfostrade så att det är enkelt att köra sig. Så att, nej, det är enkelt. Så knep ni en storseger i söndags ihop också? Ja, precis. Nej, det var riktigt roligt där Beatrice vann i storkriteriet i Danmark. Så att, Jag tyckte att det hade en riktigt bra häst inför finalen och det visade sig att hon var bra bäst. Mm. Vad säger du om V64 hästarna ikväll? Har du några chanser tycker du? Ja, det tycker jag. Henke Diablo där tycker jag har ett spännande läge med spår 2 på 1100 meter och han känns som att han är riktigt bra i form så att han tycker väl det nästan är den bästa V64 chansen. Mm. Gott sen, bra barn på kvällen. Tack. Kristoffer Eriksson med Thomas Malmqvist tränande Dats Caballo som därmed börjar sin tävlingskarriär på allra bästa sätt. Vinner här i kvällens första race.